Hej. Jag heter då Margarita Fältman, eller Rita Fältman. Och jag kommer från Centrum för näringslivshistoria. Jättelångt. Jag börjar kalla det för CFN. Hör mig nu. Hoppas ni förstår vad jag menar. Det var väldigt intressant det här med Anna Troberg pratade om Abu Simbel här tidigare. Och den räddningsaktion som gjordes med templet i Egypten. För det var nämligen Skanska, det svenska företaget Skanska, som var med från svenska sidan och var ansvariga för den räddningsaktionen. Och arkivet och dokumentationen, bilder och allt det där från Skanska sida finns hos oss på Centrum för näringslivshistoria. Bara en sån sak. Och det jag ska prata om är inte alls det och inte alls om Skanska, utan om hur vi tillgängliggör det materialet vi har hos oss på Centrum för näringslivshistoria, bland annat på webben. Hur många är det här som känner till CFN egentligen? Ganska många, men jag tänker ändå berätta lite om oss. Vi är en ideell förening. Grundades 1974, så jubileum i år. Vi finns i Stockholm, eller Bromma utanför Stockholm. Och vi brukar säga att vi är världens största näringslivsarkiv. Vi har ungefär 60 000 hyllmeter med material. Ungefär 300 medlemmar som är då företag och organisationer som är knutna till näringslivet. Och det jag gör där är att jag har tidigare jobbat med Ericsson-arkivet som vi har hos oss, och med Ericsson History som är vår webbsida som jag ska prata om. Men numera jobbar med nya medier, digitala medier och vår utåtriktade verksamhet. Men jag har jobbat mycket med Ericsson History då. Vår filosofi är, och det är liksom vår kärna i vår verksamhet, är att företagen måste ta hand om sin historia. De är en del av vårt kulturarv. Och därför det måste de erkänna. De måste bevara sin historia, berätta den, tillgängliggöra den på olika sätt. För det är deras skyldighet. Men företagen har oftast ganska dålig koll på sin historia och extremt dålig koll på att de har den här skyldigheten. Så att vi jobbar uppsökande, det vill säga vi går till företagen och säger hej, ni har funnits i 100 år. Vad har ni i arkiven? Vad kan vi göra med det? Och vi då hjälper dem att ta hand om materialet. Vi har då, det mesta av materialet vi har hos oss är deponerat material. Det vill säga att företagen och organisationerna äger materialet själva. Vi tar bara hand om det. Ordnar, förtecknar, tillgängliggör för företagen. Men det är fortfarande de som äger materialet, vilket alltid är ett problem när det kommer till folk. Ja. Till tillgängliggörande, till forskning och så vidare. Så det är upp till oss arkivarier och till oss på CFN och övertyga dem att de måste tillgängliggöra. Och där är vi då uppsökande. Så det jag tänkte göra är att jag ska berätta om hur vi började jobba med Ericsson History. Och det är alltså en hemsida där företaget Ericsson tillgängliggör sitt historiska material för omvärlden. Och jag kommer berätta hur vi började jobba. Hur vi gör med just nu med såna här historiska webbsidor och annan typ av tillgängliggörande. Och vad vi har lärt oss av den här resan från hur vi började tills nu. Den här webbsidan, det här är bara en bild. Ni får jättegärna gå in och titta sen, för jag kommer inte fippla runt med det. Men ericssonhistory.com. Det började med den här lilla DVD:n. Utvecklades till en väldigt, väldigt stor sajt.
Och det här började ungefär någon gång 99, då DVD var hett produkt på marknaden. Ja, nu vet jag inte riktigt om det ens går att få igång på någon dator. Min dator har till exempel ingen DVD sån här lucka ens. Men företaget Ericsson, alla har ju relation till den. Någon, vi känner alla de som jobbat. Vi har någon har åtminstone haft en telefon och så där. Vi vet vad det här är. Startades 1876 som ett garageföretag på 13 kvadratmeter, en liten mekanisk verkstad av Lars Magnus Ericsson. Hans fru Hilda var en kompanjon. Och de började reparera telefoner och sen så gjorde de en bättre variant av en telefon. Och genom lucka i patentlagen så lyckades de patentera en egen variant av telefonen. Och på den vägen är det. Så bara för att visa hur viktig Ericsson var för Sverige och för vårt kulturarv. 1885 var Stockholm den mest telefontätaste staden i världen. Så de har onekligen haft påverkan på vårt samhälle. Och det började, som det brukar göra hos oss, med ordna och förteckna arbete med arkivet. Det är alltid grunden för allt vi gör. Vi gjorde ett mindre ordna och förteckna uppdrag åt Ericsson 98-99. Men vi visste att det fanns mer material och vi ville gärna tillgängliggöra det materialet också för allmänheten. För skolor och forskare först och främst. Så vi uppvaktade Ericsson med förslaget om det här extremt high-techa produkten vid den tiden. Och det var ju väldigt bra timing för Ericsson då, för att de skulle ha jubileum 2001. De skulle fira 125 och de hade också ett projekt där de gjorde en stor jubileumsbok som inte vi tog hand om, men de hade en projektgrupp. Så vi uppvaktade dem att ordna och förräkna mer material och även digitalisera och tillgängliggöra det. Och det fick vi också göra. Och hela Centrum för näringslivshistoria var involverade i det här projektet. Man ville få så brett som möjligt. Så allt skulle tillgängliggöras. Man skulle skriva artiklar om historien. Man skulle ha forskarämnen, uppsatsämnen för B-studenter i historia. Man skulle kunna följa alla beslut på företaget via källor. Och förteckningen, arkivförteckningen skulle vara med. Men även bilder och filmer skulle också ligga där. Ericsson själva hade ju förstås några idéer på vad de ville. Men egentligen så fick vi på CFN fria händer i princip. Och hela organisationen var involverade i det här. 2001 när det här kom och när jubileet var, då var det extremt dålig timing. För att Ericsson hade precis då var mitt i den djupaste ekonomiska krisen som det här företaget någonsin haft. Så tusentals människor fått gå. Det var oerhört dålig stämning. Och då har man ju tryckt massor av de här böckerna. För man skulle dela ut det till som intern information och present och utbildning och sådär. Men folk fick ju gå. Det var tusentals som förlorade jobbet och jag tror att Ericsson halverade sin personalstyrka, så det fanns ju ingen att dela ut den här till. Så det här tillsammans med Ericsson Chronicle, som den här boken då hette, hamnade på pall hos oss på CFN. Vilket var väldigt sorgligt, för att det här var en väldigt, väldigt bra produkt för den tiden. Men ja, det var helt enkelt ett extremt utslag och dålig timing. Så där låg den ett par år, såklart, så några gick åt, man delar ut och sådär. Men det här är ju oerhört opraktiskt om man vill tillgängliggöra någonting. Inte så här jättebra format. Så bara ett par år senare så var det oerhört mossigt med en DVD faktiskt. Och då hade vi en idé om att men vi tar allt det här materialet och lägger upp det på webben. I princip samma skick. Och Ericsson sa ja, gör det. Och vi fick en liten summa pengar. Och då la vi upp det som en undersida till vår sajt först. Och i princip oförändrad form. Så. Och sen så som en egen sajt, min egen domän, som är då
Ericsson History. Och den var på engelska, och det är för att Ericsson är ju ett internationellt företag med kontor runt om i världen, medarbetare runt om i världen. Alla ska kunna ta del av historien. Hela världen ska kunna ta del av Ericsson historia. Och sen 2005 så finns det ju som en egen webbsida. Och den har genomgått extremt mycket förändringar och förbättringar. Den ligger i Episerver, låg i Episerver 4 först, nu ligger i Episerver 6, tror jag. Just det, 6. Den har fyllts på med extremt mycket källmaterial. Väldigt mycket artiklar, digitaliserade bilder. Allt som finns i arkivet hos oss försöker vi digitalisera så mycket som möjligt, välja ut och lägga upp där. Och i och med den moderna tekniken så kan man ju faktiskt söka den här, lägga upp mycket, mycket mer material nu, eftersom man kan söka på ett bättre sätt. Nu har vi Siteseeker på den här sajten, vilket betyder att det är väldigt mycket material man kan söka igenom väldigt snabbt. Väldigt mycket källmaterial, men då ställer ganska stora krav på taggningen. Vi fyller på den här, det är levande sida, vi fyller på den kontinuerligt. Och det sker oftast på uppdrag av Ericsson, eller alltid på uppdrag av Ericsson, det är så vi jobbar, uppdragsbered. Men nästan alltid på vår initiativ, eftersom arkivarierna hos oss vet vad som finns i Ericssons arkiv. Ericsson själva har ingen aning. Så vi kommer med förslag, och ibland får vi go, ibland inte. Men arkivet är alltid grunden till allt vi gör. Den här sajten är fantastisk på det sättet att den är helt oberoende av Ericssons varumärkesarbete, vilket vi alltid måste ta hänsyn till när vi bygger sådana webbsidor åt företagen. För de har ju oftast ett syfte, de har ett syfte med det här. Det är väldigt sällan företagen har historia eller tillgängliggörande som sin affärsidé. Man måste presentera bra anledning för företagen att tillgängliggöra sin historia. Men Ericsson förstås har ju massa varumärkesarbete som pågår, men den här hemsidan har fått leva oberoende av detta. Man ska kunna gå in och hitta alla de här kopplingar till de orden som är buzzwords för Ericsson just nu, men man har låtit den vara egen, så att säga. Den är inte grupperats på det sättet som deras ord, viktiga varumärkesord är, utan den är grupperad enligt arkivet, så att säga. Och den följer inte heller deras mall, för de har ju grafisk manual, och den följer inte grafiska manualen. Ni ser ju till exempel att loggan är ju den gamla LM Ericsson-loggan. Och det här är en av våra största webbsidor, men sedan dess har vi producerat ungefär 25 stycken webbsidor åt olika företag och organisationer knutna till näringslivet. Och vi har börjat jobba lite mer specialiserat. Vi har en egen webbavdelning som bara jobbar med tillgängliggörande på webben och nya medier och den typen av produkter. Och då har vi redaktörer, arkivarier, techpersoner, och som så har vi också projektledare. Vi har blivit mycket bättre på att lyssna på företagen. Vad är det de vill få ut av det här? Och samt berätta vad de själva kan göra. På vilket sätt kan man berätta historien? Hur ska man kunna tillgängliggöra det materialet som man sitter på? För som sagt, företagen vet sällan vad är det de har och vad är det de kan göra. Så det är upp till oss att berätta. Oftast när företagen vill göra det här, den typen av tillgängliggörande för publik, är ju att för att de vill stärka egen självkänsla inom företaget. Intern information, men även för utbildning, för skolor och för media. Så att allt det här ska rymmas inom deras historik. Sen så finns det ju såklart lite olika syften som de ibland har. Till exempel så nu har vi två projekt där båda företagen har uttalade syften att de vill rekrytera de skarpaste studenterna. Så det här, deras historia ska hjälpa dem i nyrekryteringen. De projekten är lite hemliga än så länge, men det kommer mera.
Och vi är väldigt tydliga med att vi inte är i retro- eller nostalgibusinessen här. Utan det vi gör är att vi tillgängliggör den riktiga historien både upp och ner. Vi är inte reklamare eller inte PR-människor. Vi är historiker och vi måste vara sanna. Och vi måste tillgängliggöra historien så som den är. Och vi vill även tillgängliggöra källmaterialet. För det är också väldigt viktigt för att stärka berättelsen. Och numera jobbar vi också så att förut var det grunden att vi skulle ha arkivet först. Men nu gör vi inte så länge, utan ibland så gör vi även hemsidor där vi inte riktigt har arkivet. Men vi kan köra ändå genom att göra research på olika platser. Så vad har vi lärt oss av den här resan med Ericsson History från den här till den här och från alla andra sajter som vi har gjort? Att stora företag och organisationer, de känner oftast att de har en skyldighet till att både bevara och berätta sin historia på ett trovärdigt sätt. Så att bara någon approcherar dem så känner de också på sig att okej, vi gör det här. Men de vet inte hur, så de behöver arkivariernas och historikernas hjälp med detta. Och inte PR-människorna som glider ofta på sanningen. Och den viktigaste egentligen som också vi har lärt oss från de här webbsidorna som vi numera driftar är att när det stora arbetet är gjort, när vi har gjort arkivet, när vi har digitaliserat, lagt upp det, tillgängliggjort, skrivit artiklar, då är det viktigt att den webbsidan hålls levande. Inte bara innehållsligt så vi fyller på med artiklar, men även tekniskt. Så om man inte uppdaterar tekniken och hänger med i den tekniska utvecklingen så dör webbsidan oavsett hur bra innehållet är. Då ska jag repetera frågan. Frågan var om företagen betalar en löpande kostnad eller om det är riktade insatser som man betalar för. Både och. Alla företagen som vi, det är en lite komplicerad konstruktion, men alla företagen som vi gör uppdrag åt är ju medlemmar hos oss och då betalar de medlemsavgift. Sen betalar de ju alltid en depositionsavgift också för de hyllmetrarna eller det digitala materialet som finns hos oss. Men för varje uppdrag vi utför åt företagen betalar de också, så att säga. Så det är någonting vi har blivit väldigt bra på är att ta betalt eftersom vi inte får några statliga pengar.